laddad. Tio. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Start 60, höger 3, minus 50. Den var fullt bort. Vänster 4, nyper 3, minus över krön, lucka. Höger 4, minus, vänster 4, minus 120. Krön, varning, höger 4, minus över lyft, håll in. 150 efter den. Höger 3, minus 80 där uppe. 380, 3 minus. Krön i höger 3, 120. Så har vi varning, litet krön i vänster 3, över krön, nyper något. Här ja, 60. Vänster 5, 40. Höger 3, krön ner till varning, vänster 3, minus öppnar. Vänster 3 minus, öppnar här 40. Vänster 4, krön i höger 3. Krön i höger 3 kommer här. Krön 30, vänster 4 minus 100. Vänster 4 plus 50. Höger 5 minus 120. Höger 4 minus 60. Litet krön 40. Vänster 5 60. Vänster 4 plus halvlång 60. Vänster 6 över lite krön 150. Då har vi varning här då. Stort lyft, eller vad, dubbelvarning, lyft 100. Ja, det kan inte vara farligt. Och vänster 6 60. Höger 3 halvlång. Krön i vänster 5 60. Då har vi varning vänster 2. Nyper minus 50 här. Nyper minus den här. Då har vi den här höger tvåan här, kommer här. Höger två, krön. Förbi Värskjöld till höger två. Kom igen, ja. Här kommer den tvåan. 120. Kom igen. Bra, Conny. Höger 340. Vänster fyra lång, nyper 3 plus. Fyra lång, nyper 3 plus 80. Krön 60. Höger 4, 60. Krön i höger 3, plus 60. 3 plus 60 den här. Lång krön 100. Höger 3, halvlång, nyper minus 80. 3, halvlång, nyper minus 80. Oj, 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 oj. Vänster 4, minus 60 här. Så har vi öppen vänster 1 i Värskjöld 100. Höger 3 minus halvlång. Kommer där uppe 40. 3 minus halvlång 40. Höger 3 minus till varning, vänster 3 minus över krön, lucka. 3 minus över krön, lucka på den här. 60. Höger 5 40, vänster 3. Ja, förlåt mig, höger 3. Ja, vänster 3. Höger 2 över krön mot, nej, vänster 4 över krön, nyper något, höger 3. Stämmer va? Inte, det här var ju för fan vänster. Vänster över 4 krön, höger 3. Ja men för fan med mig. Ja, jag är borta här. Här var nog en höger 2 kanske. Älgtorn. Älgtornen står ingenting om till. Ja, vi är på. Elskåp! Ja, blommor jämte vägen, det är ungefär samma sak. Nej, jag är borta. Något med hinder inne. Backe! Det var vänster 2, med krön, långt dike ytter. Nej. M-skylt, krön M-skylt. Nej, det är...
Vänster 4, höger 2. Vänster 4, vänster 3 i så fall nästa. Höger 4, mål i vänster 2. Höger 4, vi kör nyper 2 här. Mål i vänster 2, mål i vänster 2. Ja, jag är ledsen. Skit i det, det är fan. Det blev ju något knas där någonstans. Ja, det blev en jävla massa knas.